Strax efter klockan 12 under måndagen kom larmet in till polisen om att en skadad och blodig man påträffats i närheten av en butik på Sibeliusgången i Akalla. Det skriver polisen på sin hemsida. Ett område är avspärrat kring platsen där den skadade mannen hittats. Polisen är på plats för att utreda händelsen och de rubricerar ärendet som försök till mord alternativt försök till dråp. Den skadade mannen har förts till sjukhus med ambulanshelikopter.